Välkomna till Över ett glas, julspecialen. Idag tänder vi ljuset för lucka nummer 19. Idag ska vi prova en öl som kommer ifrån Tyskland, en Münchenöl, en klassisk anrik lager. Jag vet inte så mycket om den egentligen. Det blir säkert jättebra. Jag vet inte, som sagt, eftersom jag inte vet någonting om den så kan jag inte säga så mycket om den heller. Så... Oj. Oj, vad ljus! Som vatten. Det är så här som man blir kissnödig när man ser den nästan. Ja, det luktar lite kaninbull. Så ni får se. Fast den har något syrligare doft kanske än vad vanlig lager har, eller annan lager. Vanlig lager kanske man inte ska säga då, men ja, lite syrligare. Smakade dock inte syrligt. Kan väl funka en varm sommardag om den är riktigt kall, men den smakar ju faktiskt inte så jäkla mycket överhuvudtaget, men det gör väl inte lager överhuvudtaget kanske, så att det, ja, vi kör på det så. Ja, mister. Right.